kommer tjejer, Lille och kommer jobba igen. Nu ber jag och det kan ett ord, nu är det klippt igen. Nicky Boa hoppla, eller det var hoppla, tackar mig, hoppla, eller det blir jobben, det menar ut och sagt han sagt att få. Jag jobbade utan det kunde den benen på. Men fattar du, blev åtta bra men inte lika fort. Applåder! Woo! Får jag säga? Ja.